Varje dag tar vi på Svensk Handel emot samtal från företagare som drabbats av bluffaktura. Många är dessutom oroliga för vad som händer om de inte betalar. I de flesta fall behöver man dock inte vara oroliga. Det viktigaste är att man vet hur man ska hantera fakturan. Jag ska därför förklara om man på enklast sätt bestrider en faktura. Det är viktigt att du kontaktar företaget så fort som möjligt. Om du har fakturan i din hand så kan du enklast skriva att du motsätter dig betalningsansvar beroende på ett vilseledande som är att betrakta som ett bedrägeri rakt över fakturan. Du kan därefter ta en bild på fakturan eller skannar du in bilden på fakturan och skickar helt enkelt ett mail till företagets mailadress. I ämnesraden skriver ni bestridan och fakturanumret. Och fakturanumret hittar ni högst upp på er faktura. Det är också viktigt att ni sparar det här mejlet för framtida bruk. Och glöm inte att lägga till oss på varningslistan som kopia. På Svensk Handels hemsida i vår säkerhetsapp finns det dagsaktuella listor kring det företag vi går ut och varnar för. Känner du att något företag saknas på listan så mejla oss gärna. I appen kan man också få notiser om det är varningar vi går ut med. Och det går även bra att anmäla bort direkt i appen. Man kan även göra en polisanmälan direkt i appen. Har du några ytterligare frågor så lämna dem gärna i kommentarsfältet nedan.